Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Kommer iväg invändigt ett maskar på dock utifrån provar 4 Pay Me Back River ner längre ut också nummer 6 Splendid Jovial. De tar hand om täten längre ner nummer 2 Reach for Divinity som följer längre ner som fjärde. Det är när vi kommer i utgången utav den första svängen. Längre ner följer som 3 på innerspår nummer 7 Vain Jean. Samtidigt är det körning om täten upp till 500 meters passering på väg att få ny ledare då. När nummer 1 Mascarpone dock tar över kommandot. Halvvarvet på tiden 1.13 i underkant. Vi har i rygg på ledaren då istället nummer 6 Splendid Jovial. Följdes av nummer 2, nummer 4 Pay Me Back Rivner. Först i andra spår. Där jobbar nummer 2 Reach for Divinity, följt av nummer 9 Cupra, 3 Krutknut. Längre ner också nummer 10 Skinny Dipping. Följt av 11 Diego Simoni. Upp för att passera 1000 meter, varvet på 1.16. Kollar vi ännu längre ner i fältet här med varvet kvar finns även nummer 8 Bright Memphis bakom nummer 12 Rally France. Det är läget med 900 meter hem i kvällens sjunde lopp. Där framme i täten är ett Mascarpone dock. Det leder med nummer 2 Reach for Divinity snett på utsidan. Där bakom i andra spår nu på gång via tredje nummer 9 Cupra. 9 Cupra som är på gång. Vi hittar längre ner också nummer 3 Krutknut. Ryggledaren för nummer 6, Splendid Jovial, när vi ska in i den sista svängen strax. 500 meter kvar, snabbt fram 9 Cupra. På väg att få ny ledare då när nummer 9 Cupra tar över från nummer 1, Mascarpone dock. Längre ner också nummer 2, Reach for Divinity. Vi har också nummer 10, Skinny Dipping, på gång här via tredje. 9 Cupra där framme, 2 Reach for Divinity, 10 Skinny Dipping. Kommer längre ut här i banan med dryga 100 kvar. Nummer 9 Cupra håller allt jämt täten. Utmanas nu av nummer 10 Skinny Dipping. Mellan hästar återkommande Mascarpone dock också. Det ordnar till och det är mellan hästar även ordnar till. Nummer 10 Skinny Dipping och 3 nummer 9 Cupra. Ordningsföljden 1, 10 och 9. Mascarpone dock är uppfödd av Dan Hultberg och ägs av Marlene och Erik Gustafsson. Marlene Gustafsson är det som tränar och Ludvig Wickman körde till segern. Segertiden 16 och 1.